Det kan se ut hur fan det vill i tabellen men till slut så är vi alltid störst på något sätt. Det är någonting intressant som händer när AIK och Djurgården går in på en fotbollsplan samtidigt. Det är ju, det är ju någonting som sker. Alltså, det börjar ju bli omöjligt att bortse ifrån att det, det pratas om mjukglass och så vidare. Det här var väl milkshake snarare. Det var verkligen helt sjukt att se hur de krymper när AIK går och ställer sig på planen. där. Och man, re, man sträcker på sig då när det är 40 000 där inne på vår ganska stora arena och man ser att det är ett lag som står där med bröstet utåt och ett lag som bara vill därifrån när, när, när matchen går igång. Så man, man känner ju en jävla auktoritet och stolthet när man står där inne. Att